Morgon. Sitter här och kokar lite ägg. Och igår var ingen vidare dag. Mådde inte alls bra. Matt och kraftlös. Så det blev bara en körning. Och jag fick vila mig resten av dagen. Men här, dag nummer 4, ser ni längst ner. Ja, det var inte många korn. Smått. Ett par större korn. Men ja, det är bara att köra vidare idag. Ska äta lite frukost här och så får vi hoppas att krafterna räcker idag. Jag kör på samma ställe som jag har kört. Jag prospekterar inte någonting vidare utan vi har några dagar kvar här nu så att det är lika bra att mata på det materialet som är. Men det blir nog bra. Ja, då var man nere vid hålet igen. Solen lyser. Underbart väder. Känner mig lite piggare idag. Dag nummer 5. Och det blåser och håller myggorna borta. Men det är en massa annan skit som flyger runt mig här nu. Jag vet inte vad det är för något. Knott möjligen. Nej, jag kör vidare i hålet här. Igår gav det ju inte mycket eftersom jag inte körde mycket heller. Jag var ju matt och hade ingen kraft. Jag körde en vända. Kanske 150 liter. Det var det jag orkade. Men jag fortsätter här idag. Ner här. Antingen kommer jag gå åt det hållet. Eller så går jag åt det hållet. Men jag tror jag fortsätter så. Jag tog testpannor här igår och det gav riktigt dåligt. I olika lager. Och det var, 1, 2, 3 korn i varje panna liksom. Så det var inget vidare resultat. Det känns som att det liksom har avtat guldet här nu. Och nere på botten här, det svarta här, det ger ingenting. Det är väldigt dåligt på botten. Man säger att man ska gräva djupare, men under där har du falsk eller rutten falsk berggrund. Så det är ingen idé att fortsätta längre ner där. Så det är lite, just nu är det lite torrt på guld, men vem vet, det kanske kommer igen. Det är bara att gräva vidare, hoppas på det bästa. Och det är ju som sagt var riktigt bra väder.
det var det transportbandet. Då är det slutkört med transportbana. Kommer jag få mata direkt i vibrationsmataren. Så det är bara att plocka ner det här. Tyvärr har jag inga reparationsgrejer med mig för att reparera detta. Det här är resultatet. Hälften utav koncentratet. Jag har hälften kvar i hinken. 200 liters körning i vaskverket. Ungefär 40-45 små korn. Så nu har jag hälften kvar som ska vaskas ur. Får vi se. Men det här är ungefär så som det ser ut i alla pannor som jag har tagit. Kan vara någon större då och då, men de är lätträknade. Ja, det här är andra hälften av koncentratet. Och det var ju faktiskt bättre än det första. I och med att de var större, de här kornen. 5 stycken ganska fina korn. Och jag hade 45 i den första pannan. Och här har jag väl 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Typ 30 kanske. Ja, det får man vara nöjd med. Bara köra vidare. Och nu var jag alltså här inne. Väldigt mycket sand. Fint material. Och så var jag ner i botten här till ett lager som är lite svart och grått. Rutten berggrund. Men det blev mycket magnetit och granater också. Så att det var ett bra tecken. Och det gav ju större korn. Så jag hoppas att det håller i sig nu då. Så jag arbetar mig in här. Fortsätter. Och kanske har någon signal här som är... Men just nu visar den inte på, men den går fram och tillbaks. Det här är lite intressant. Det kan vara någonting där. Jag får ta och försöka skopa upp i en panna. Någonting är det i alla fall. Ta och skopa vidare här. Jag har det i pannan. Hoppas att det är guld nu då. Jag får gå ner och vaska. Det var förmodligen den här grönstenen här. Den som gav utslag. Måste finnas någon mineralisering i där som den gillar, detektorn. Ja.
Det hade varit fint om det hade varit en nugget. You have a new mattress to sleep on. Yeah. I put the poison everywhere. Now I haven't any ant. Yeah. Yeah. How is it with water this year when you take to the sauna? Is it? No, there isn't any. There isn't any. No, it's dry. Carry those. Yeah. Yeah. Do you have any place for fresh water for drinking now? Yeah, I have a spring there. Yeah? Yeah. That's very nice. That's really clean. Yeah. Yeah, the spring. It's about 500 meters Yeah, there. we went Yeah. there also. Ja, vi har hälsat på Ilke här. Han har kommit hit. Så vi tog en liten promenad och gick hit. We have also a spring. Det var trevligt att träffa Ilke igen. Det var många år sedan nu. We go over to the Telila house spring there. Yeah, That's there's very nice. also. Yeah. Hej Boine, Hej. hur är det? Tungt. Det är tröttsamt. Ja, tröttsamt. Ja, jag känner också, man är matt. Man blir helt mör i kroppen efter en dag. Ja, man är bra mör alltså. Men det var den strapatsen vi gjorde från början. Den tog styggt. Den tog illa Ja. på oss. Men nu så Men kör det vi känns- lite. Nu kör vi lite. Lite kvällsmys med brasa här idag. Ja, det var skönt. Ja, värma upp oss lite för det ska bli. Jag var uppe och kollade nu. Vädret ska bli mellan 6 och 8 plus. Och det ska regna ifrån klockan 6 till klockan är Oj. 14:00. Så nästan hela dagen ska det regna imorgon. Drygt. Det är drygt. Men det kanske inte blir så jädra kallt på nätterna. Det ska bli rätt kallt i natt. Ja. Jag fick ju ta hela mattan och rulla in i. Som en jävla kebabrulle. Och frysa ihjäl. Ja, det är bistert. Ja, men det är rök ju. bistert. Det rök ju när man andas i tältet. Ja. Ja, nej men det är inte gött alltså. Men när vi kommer till Vuojimi, då ska Då det bli kommer det så riktigt fint. bra, säger de. Ja, men det är ju jävligt gott att sitta där i slänten på kvällen. Ja, det ska bli. Fixa lite god mat, riktigt god mat. Ja, det ska bli riktigt Ja. gott. Det ska det. Då får vi lyxa till det. Ja, Här ute i bushen i Lemmenjokke, där går det ju inte att lyxa till det. lyxa. Nej, inte om man ska vandra och ta med sig allting i packningen. Det går inte. Nej, det gör inte det. Nu ligger man bara och räknar på hur många kilo man har Ja, gjort över med så det blir lättare. ja, vi räknar ju gram till och med Ja. när vi packar. Nu tänkte jag på gasen har jag också minskat. Så det är ju det är nästan ett halvt kilo. Ja, jajamän. Ja, Ja, vi får väl se. Vi får ta det vackert. ja, det får vi göra. Men nu ska vi ha lite gött här ikväll med lite värme i alla fall. Ja, det var skönt. Ja, det går bra. Skönt att kunna sitta upprätt. Ja, I mitt tält får man ju sitta på huk. men du ska ju testa ett nytt tält nu i Det Vuojimi. blir spännande. Ja, och sen har du kamin också. Ja, Ja. det ska bli kul att prova. Ja, det ska bli riktigt Det blir roligt väl att fiasko se i hur. vanlig ordning. Nej, det tror jag inte. Om ett par dagar så vandrar vi ut härifrån. Vad sa Så- vi? Imorgon På tisdag kväll går vi. går vi och så tar vi onsdagsbåten på morgonen. Morgonbåt. Morgonbåten. Det blir bra. För då Ja. har vi hela dagen. Då Ja. kan vi proviantera i Jajamän. Ivalo. Ja. Och så kolla på nya Kukkeli i Saariselkä. Kan vi kolla. Ja. Jag ser hur det har blivit. Det brann ju ner 2021 tror jag det var. Så det ska bli lite roligt att se hur det har blivit. Mm. Ja. Så vi har lite grann framför oss. Det här äventyret är inte slut än. Nej. Inte Nej, på långa nej, vägar. nej. Ja, det är första dagen. Man vaknar upp att det är ungefär 6 grader och ja, det regnar. Riktigt bistert. Man ville helst inte gå ur sovsäcken i morse. Men lite ägg här och lite varmt kaffe. Så får man bara smyga igång dagen.
Det här blir sista grävdagen. Och imorgon natten mellan tisdag och onsdag vandrar vi ut härifrån och tar morgonbåten på onsdag. Så att det börjar närma sig slutet här i Lemmenjoki. Men äventyret är ju inte över. Vi ska ut till Vuomijoki. Fortsätta gräva. Det blir bra det. Ja, här har vi resultatet då hittills. Och speglar sig väldigt mycket. Men här är gårdagens. Dag nummer 5. Och ja, dag nummer 4 då var jag inte så pigg. Och jobbade nästan ingenting. Men lite guld har det blivit. Jag tror dag nummer 5 faktiskt var den bästa i mängd. Kanske inte i vikt men i mängd. Ja. Och så gjorde jag ju en blunder, glömde gummistövlarna ute i natt. Så nu har jag gjort en liten, ja, torka upp här lite innan man går ut och kör. Det är ingen vidare att ta på sig blöta gummistövlar det första man gör på morgonen. Så att vi får hoppas att de blir torra strax. Sista dagen. Det är full rulle. Thomas kör sin träränna. Boynu kör trommel. Och jag är här nere i gropen här. Och så ser botten ut. Packat. Bland de här stenarna som är nere i botten. Lite flodgrus emellan. Lera på stenarna. Och den gråsvarta botten. Rutten berggrund. Här har vi transportbanan utan band. Ska montera ner det. Skruva isär alltihop. Och här är högen jag ska köra nu. Den här högen här. Får vi se vad det här kan ge. Alltså resultatet av det jag körde nu då. Cirka 200 liter. Några större korn. Och mycket mikro. Men ja. Det är ju inte bara mikro. Så det blir väl en runda till nu då. Sen så tror jag att det är sista körningen för den här gången. Jag har fått lite vatten ner i hålet där nu.
Men jag arbetar mig inåt. Här tänkte jag ta det här. Sen har jag ett jätteöverhäng här. Men jag tror inte jag bryr mig om det, utan jag kör här. Tar detta materialet och eventuellt kör lite in här. Så får vi se hur sista körningen kan se ut. Ännu en dag med regn och rusk. Det har regnat hela natten här. Och ja, det regnar nu med på morgonen. Men i natt när vi ska vandra ut härifrån så ska det ju bli fint väder, säger de. Hoppas det. Och här är resultatet. Sista dagen var dag 6. Och 5, 4, 3, 2, 1. Ja. Kanske ta några testpannor idag på vissa ställen, prospektera lite det sista. Men jag kör ingen ränna. Ja, så ser det ut. Nu har vi en god liten eld här. Den håller sig varm och torr. Och så tänkte jag försöka få torrt det mesta här innan vandringen. Men det blir nog bra. Sen bär det iväg mot Vuojimi. Och då ska det grävas. Då ska det köras trommel och det ska prospekteras. Och vi ska försöka äta lite godare, lite lyxigare än vad vi har gjort här. Vi kan ju ta bilen ända fram till inmutningen där. Så att vi ska försöka ha lite semester. Nej men hej! Nej, det kommer Är det soppmästaren? koka soppa på en spik kallas det. Ja, det är riktigt. Ungefär. Ja, Det är det är inte fel. inte mycket att göra. Nej. Ät upp det vi har kvar nu. Ja, jag har stekt lite bacon här. Så. Ligger i pannan och värmer sig. Och där har vi soppa. Se det ja. Säcken god soppa. Det blir fint. Och så lite bacon till det, vet du. Det var hävlig bacon i soppan här. Så. Jag tror att magarna de kommer att... Ja. Ja, det här var gott Boine. Det var inte så dumt faktiskt. Nej. Enklast tänkbara. Ja, men jädra vad gott det var. Det är i alla fall värme. Så lite bacon där och så har vi en öl till rätta. Mm. Det är sista ölen. Näst sista ölen. Näst sista. Sen är det tomt. Slut. Men vi ska också vandra ut härifrån imorgon kväll. Ja. Så att det är lite sluttampen det här kan man säga. Får vi ladda med rejält med mat Ja, innan vi går. ja, Så vi har ork. det får vi göra. So I met Samuli and Tony, yeah. Because you prefer to say the last name sometimes yes, when you talk. Yeah, because maybe sometimes there's many same, Yeah. so it's Yeah. easier. Yeah. But of course, my enemy has. Well, my surname is not that easy also. But Well. So it's you two. for now, yes. Yeah. In about a week, we will have some more guys. Okay. But we was supposed to have one more today, Yeah. but he cancelled. Okay. last minute. Okay. So there was some medical emergency thing in his yeah. family or something. Okay. Such So- things happens, I guess. Yeah. That's the way it is. Yeah. But we have a week to figure out what we will be doing. Yeah. I think we'll take it easy. So Yeah, and yeah. focus on next week. Yeah. Try some stretching or something. Okay. Not sure. Okay. But at least we got some. Let's say everything
ready. Okay, yeah, You know, that's good. Machines and everything. Yeah, that's good. We had some struggle with our petrol pumps because they have been here they haven't been started for 5-6 years. Years. Yeah. So the Carburetor. Yeah. completely- yeah. Yeah. Completely flopped. Did you leave any fuel on them? No. Yeah. We didn't have any fuel, but the small what do you call it? Själva munstycket. For the nozzles. It's a small nozzle in the carburetor, and it's a tiny hole just for a needle. Mm. Yeah, that was on my pump. The Yeah, it was clogged in The error. main jet. in your yeah. carburetor. But yours, it was All completely. channels in the carburetor. I need to scratch them and Okay. Yeah. clean them. But Well, then I had one of those old Chinese pumps that was here for something like 13 years. Okay. But it started right up. Okay. I have no idea how that happened. And we had already stripped some parts of it Yeah, for yeah. another pumps. But still it ran just fine. It had just bad spark plug. Okay. That's Just good. removed that. It That's was really amazing. good. Yeah, it is amazing. Yeah. And I had already put it aside that it's crap. Yeah. But because, as you know, Yeah. the main pump broke a few Yeah, years back. yeah. So we had to improvise. Yeah. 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 So we are having a slight stroll around just to see. Yeah. Because last year I was not here at all. Okay. I had to see what's Nice weather. Yeah. Hello, Thomas. Hi. You are on candid camera. Oh yeah. What do I win? Hallå där! Välkomna tillbaks! Nu befinner vi oss i Vuojimi.